Uppgift 13, som visar värdetabellen där. Och de har skrivit två olika förslag, lösningsförslag. Adam har F prim 4 är lika med 0,5. Och Bea säger att F prim 4 är lika med 0,2 eller ungefär kanske till och med. Frågan är vems metod ger bäst resultat? Motivera ditt svar. Kommer ni ihåg i kapitel 2 så hade ni tre differenskvoten. En är differenskvot heter den. Differenskvot. Framåt då. Och ser ut så här. F prim A skulle vara F av A plus H. Så drar jag med F av A dividerat med H. Och differenskvot. Differenskvot. Bakåt då istället. Bakåt. Så har vi F prim A är lika med F av A. Subtraherar med F av A minus H istället. Dividerar med H. Och sen vi har central. Differenskvot. Kvot. Ser ut så här. F prim A är lika med F av A plus H subtraherar med F av A minus H dividerar med 2H. Hoppas att ni kommer ihåg den. Ska vi ta detta. I kapitel 2 har vi sagt att den som ger mest resultat är hela tiden det centrala differenskvoten. Ska vi titta vad gjorde Adam? Gjorde Adam så här 5 minus 4. Om man letar efter 4 så adderade han ju. Då hade han använt framåt. Och Bea så är det 5 och 3 har hon använt. Så Bea har använt central differenskvoten. Så differenskvoten ger det närmaste resultat. Så det skulle säga i A då. Det är Beas, därför att hon har använt central differenskvoten. I B, är frågan i B. Adams metod kan allmänt skrivas som den här nu då, framåt den. Hur är det med Bea då? Beas är central kvotdifferensen, så skriver man på det här sättet.